Lars, eller? Ja. Men det här är liksom det fina området i. Vi köpte ju hus här inne. Vi tyckte det var riktigt fint hus. Och sen att det var stort hus. Så här stort får du ut i Rosengård. Ja. Vi letade faktiskt i 3 år för att hitta en bostad. Och så är det ett litet hus vi alltid har, eller lite stort hus som vi alltid har kört förbi och hela tiden sagt, tänk att få bo där. Varför var det just det huset då som var så? Nej, men det är första huset till stranden och tänk att få vakna där varje morgon. Och så bara knackade vi på och hux kom vi överens och köpte vi det. Vadå, ni knackade på hos dem som bodde där? Någon som bodde ville... där och bjöd in oss själva på en kaffe. Ja. Sen, var det till salu? Var de intresserade? Nej. Så vi bara kom in och jag betalade för att få det. Jag... Det? Ja, så här håller de på. Det här är dina arbete. Det är mina arbete, de har bossat allen. Men du ser att de sölar, de bara dricker kaffe. Så klarar du av att gå upp här, annars ska jag hjälpa dig. Nej, men det går bra. Jag är en gentleman. Tack. Det här är mer privat, där ser du pionen. Oh. En liten pion också. Men djup! Jag ska ju få plats också, alla. Det är ingen investering det här, utan det är mitt hem. Mitt hem ska vara maxat. Men alltså kontrasten som vi kommer från Rosengård till det här, alltså hur känns det? Nej, men du kan ta en, hur säger man, du kan ta killen från Rosengård, men du kan inte ta Rosengård från honom. Jag menar, jag har det i mig fortfarande. Bara för att jag bor här betyder inte det att jag ändras eller är en annan person. Jag är fortfarande den samma personen som jag var innan. Yeah. Så här är det en skön terrass, man ser allt. Ja. I och med att det här ändå ligger så här precis så att alla ser det. Mm. Blir du inte så här större? Nej, jag skulle veta var Zlatan bor, ja. Nej, men jag tror att jag hade bott så hade folk vetat det. Folk hade dratt sig ditåt bara för att ta en titt eller något. Men jag tror slutändan, det är klart folk är nyfikna nu. Man ser ju ute på gatan att det står folk och fotar och kollar. Men... Men gillar du det lite till och med? Eller? Nej, men det är inget som stör mig. Men kan du ändå så här, tänka så här, shit vad jag har det bra? Varje dag egentligen. För jag vet att det kan vända lika snabbt. Jag menar, en dag kan du ha det skitbra. Andra dagen kan det vända lika snabbt. Och jag vet hur det är att inte ha så bra som jag har det idag. Jag menar, vi hade inte världens bästa ekonomi när vi växte upp. Vår familj. Och det är inte nog att jag flyger upp i luften och tror att jag är något. Utan jag har fortfarande fötterna på jorden. Och detta är bara ett projekt som jag vill basera mig på. Något jag vill ha att bo i framtiden. Men det är klart jag tänker på att man har det bra, absolut. Det gäller att ta vara på det bra. Efter ligaguldet så sa du till den samlade pressen, ni pratar, jag spelar. Nej, men jag har fått mycket kritik sista tiden i Italien. Så... Det som jag sa, de får hålla sig till snacket så spelar jag på plan. När tycker du att det är så här befogat med kritik? Men jag menar om de säger att du har spelat dåligt, du har varit skitig då. Det där är acceptabelt, för det är normalt. Jag menar, du kan ju vara dålig ibland. Och den kritiken är helt okej, okay, ingen fara. Men sen när de börjar gå in på djupare saker, då börjar man tänka efter vad är de ute efter. Jag väntade i slutstunden och sen fick alla tillbaka. Men är det så du reagerar om du lägger locket på? Liksom. Alltså jag vet ju att det finns ju svenska tidningar som du inte har pratat med av olika anledningar på flera år. Liksom. Nej, men det... Respekterar de mest så respekterar jag dem. Men vi måste hålla det på rätt nivå. Vi kan inte hålla kalankanivån för då, det är inte min nivå. Ja då! Inte riktigt,
Som ung drömde Zlatan om att bli proffs i Inter. 27 år gammal för han själv laget till seger i Serie A och hyllas av hela fotbollsvärlden. Han har nu vunnit 9 tunga titlar och rankas som en av tidernas främsta fotbollsspelare. Vad är nästa steg för dig då? Vad har du kvar för mål? Jag vill vinna Champions League, absolut. Det är den bucklan som saknas där hemma.